består av ett antal fristående verksamheter som alla har ett gemensamt syfte att hjälpa bolag med kapital för att växa. Förvärvet ligger helt i linje med vår strategi, för sambandet mellan en påbörjad ägarspridning och en påföljande notering är väldigt starkt. Enkelt uttryckt, kunder till e-aktiebok idag kan bli kunder till våra övriga verksamheter imorgon. Duktiga medarbetare som alla driver koncernen framåt. Det känns riktigt, riktigt bra.